Jag heter Camilla och jag brinner för ledarskapet inom försäljning, projektledning och HR. Mina styrkor är att jag har ett genuint intresse av andra människor. Jag har goda ledaregenskaper och jag har ett starkt driv som tar mig ända in i mål. Det är i mötet med människor som jag kommer bäst till i min rätt. Speciellt när jag får vara den koordinerande ledaren i ett projekt, ett förändringsuppdrag eller när jag håller en utbildning. Jag har fått höra att jag är duktig på att skapa goda relationer och att jag bidrar till en god stämning på jobbet. Dessutom tycker jag om att koppla ihop människor med varandra. Skulle ni ha nytta av en inspirerande, nyfiken, driven ledare? Yeah!